Ja, kära vänner. Det är en ny vecka igen. Och dramatiken tätnar. Optiken blir allt mer klar. Det blir allt mer uppenbart hur tingens ordning är beskaffad i verkligheten. Människor börjar verkligen förstå vad det är för någonting som sker och varför. Exponeringen av den djupa staten går med en hastighet som mänskligheten aldrig tidigare har upplevt. Vi skriver den 4/4/2022. En ny vecka innebär måndag och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, fantastiskt, fantastiskt. Först ett varmt tack till Fredrik för klippningen på den senaste föreläsningen på Cirkus på Djurgården. Väl fångat. Mycket väl fångat vill jag påstå. Och jag förstod tidigt att det måste vara någonting. Och ja, det här med tanken bakom att följa storylinen. Fredrik ska ha en applåd. Bravo, det måste jag säga. Mycket, mycket, mycket bra gjort. Ja, vad händer i världen? Det händer en massa saker. Och alltihop konvergerar. Och ni som följer det här ska naturligtvis också ha ett stort tack. Absolut. Det största av alla tack. Det är ni som utgör den förändring vi vill se i omvärlden. Och det är väldigt viktigt just nu. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Det är otroliga tider vi får uppleva. Och det är ju väldigt, väldigt speciellt allt det här. Vi kan se hur saker och ting liksom händer på ett sätt som, ja, man skulle kunna misstänka att det har varit lite säkert när det kommer på sig faktiskt. Lite mer än så till och med. Det är otroligt att beskåda. Nu har Teslas vd Elon Musk då blivit storägare i Twitter. Hastigt och lustigt då enligt Bloomberg. Han köpt då drygt 37 miljoner aktier i Twitter, motsvarande 9,2% av aktiekapitalet. Posten är värd drygt 2,8 miljarder dollar enligt CNBC. Efter beskedet steg Twitter-aktien med närmare 26% i den amerikanska förhandeln. Bloomberg beskriver också att Elon Musk hintade om sina planer på att köpa in sig på Twitter ungefär för en vecka sedan då. Och Bloomberg skriver att Musk hintade om det här då. Och ja, redan där så såg man nästan, han har en mycket aktiv Twitter-användare den här alltså. Och han har en inställning till techjättarna som är lite speciell faktiskt. Man får nästan intrycket av att han är så att säga försåtligt placerad på plats, skulle man kunna säga. Märkligt det där. Det där varumärket han har. Det fanns ett sånt någonstans va? I Restjugoslavien någonstans. Med någon form av Nikola Tesla Ericsson-verksamhet. Och de brukar ju vara känsliga med de här immaterialrättsliga frågorna. 97% av den svenska exporten har ju någon form av immaterialrättslig koppling. Kanske man ska tänka på här nu faktiskt. Ja, för en månad sedan frågade han sina omkring 80 miljoner följare om de ansåg att företaget följde principerna för yttrandefrihet. Yttrandefrihet är avgörande för en fungerande demokrati. Tycker ni att Twitter följer denna princip? Skrev Musk då. Och denna undersökning kommer få viktiga konsekvenser. Rösta noggrant, skrev han också. Efter att mer än 70% svarat nej så skrev han också att han hade seriösa funderingar på att starta en egen plattform. Ja, nu köpte han ju in sig på den här då. Och förmodligen har han någon form av mandat i kraft av det här inköpet.
Hur han nu väljer att hantera det lär vi bli varse, men som sagt, de här techjättarna är väldigt stora och det är en stor process att hantera de användare som redan finns befintliga. Så ja, som sagt, Twitter kanske går till Elon Musk helt och hållet, vem vet. Men han får säkert stöd någonstans ifrån, tror jag. Skulle inte förvåna mig. Han verkar ju vara lite kopplad åt det hållet när det gäller Starlink till exempel. Det skulle kunna vara en fingervisning om vad det här rullar åt för håll. Faktiskt. Ja. Så där, lite trevligt måste jag säga på hela taget. Och det här med immaterialrätten, det är ju väldigt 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 speciellt alltså. Ja. Och köpte miljonidén för 30 000 spänn, skriver man i Aftonbladet. Och det är alltså en tanke då som man har köpt. Och det visar sig att det var hans egen tanke det handlar om. Ingenjören Ian Kinley vaknar mitt i natten med en miljonidé. Jaha. Ja, så kan man uttrycka det. När han berättade om det här för sina arbetsgivare fick han ett nytt uppvaknande. Idén tillhörde företaget. Ja, du verkar inte vara så där liksom riktigt på det viset ändå som man tänker sig med materialrätten. Ja, om det hade varit musikkomposition då. Och den här liraren jobbade på ett musikförlag eller sådär. Vad hade hänt då? Det är lite tveksamt det här. Den här immaterialrätten, har ni egentligen gynnat mänsklighetens utveckling? Ja, själva gör de ju gällande då naturligtvis, de här immaterialrättsförespråkarna då, att ingen utveckling alls hade någonsin kommit till stånd. Vi hade fortfarande suttit kvar i grottorna och knappt haft eld heller. Om det inte vore för så att säga den drivkraft som immaterialrätten utövar på mänskligheten. Jag vet inte om det så här exakt stämmer, gör det? Det är tveksamt. Konstigt i alla fall. Svårbegripligt. Eller inte så kanske, egentligen, om man bara anstränger sig allra minsta. Det är viktigt att göra det nu, helt enkelt. Det är viktigt att bidra till att göra optiken tydlig för de som fortfarande har svårigheter att förstå vad det är som sker i omvärlden och varför utvecklingen ser ut som den gör. Och naturligtvis, när det gäller den svenska befolkningen, ja, man säger så här att det har ju hållit på något tusental år det här, och vi är ju numera ja, allmänhet i så att säga, den här kategorin som följer det här myset, och som ja, vi börjar ju förstå att vi får nog ta tag i det där med vikingarna också så att säga, och det räcker liksom inte med botniska handelsfånget där och påföljande lagstiftning om Axel Oxenstierna ett par hundra år senare där. Nej, det är värre än så alltså det här, och att man hela tiden håller på att tjata nu om det här med ja, Doggerland och till och med Boris Johnson. Det är konstigt det där. Konstigt. Historien verkar på något vis ha förnekats oss med ett syfte att gynna enskilda intressen på den breda massans bekostnad. Det är speciellt. Och kanske inte särskilt unikt heller. Utan det är nog ja, ett standard modus operandi helt enkelt. Jaha, den här Ian Kinley då, han är FNVs tekniska expert på specialammunition. I arbetsuppgifterna ingår att hjälpa andra myndigheter som Försvarsmakten, FOI och polisen med expertis inom området. Mitt jobb går ut på att tillfredsställa militära behov på ett så smart sätt som möjligt, och billigt också ska det gärna vara. Jag trivs med mitt arbete och särskilt med den kreativitet som behövs för att hitta de bästa lösningarna. Han har alltså kommit på en handgranat helt enkelt, och det är en mycket sådär humanistisk handgranat naturligtvis. Alltså den ger egentligen inget splitter och inga splitterskador och såna här grejer. Ja, eller kanske det gör det ändå då. Ska inte vara så ironisk alltid kanske. Ja. Handgranat nu patentskydd i alla viktiga länder, jaha. Tillverkas i Österrike och kommer att ersätta tidigare granater i svenska försvaret. Eftersom Ian Kinleys uppfinning var försvarsmateriel så var det väntat att FNV
förvärva uppfinningen så som lagen ger dem möjlighet, och jag visste inte att anställdas patenterbara idéer inom arbetsgivarens verksamhetsområde tillfaller denne om den så önskar, säger Ian Kinley. Men jag visste också att lagen då föreskriver att en skälig ersättning ska utgå. För att hantera skälighetsfrågan är det brukligt att man avtalar om en viss procentsats på det belopp myndigheten utnyttjar patenter för. Detta görs på andra statliga verk. I det här fallet anskaffas granaten för flera tiotals miljoner kronor. Men då FMV är en upphandlande myndighet tillämpas inte det här. FMVs policy är att betala ut två engångsbelopp om 15 000 kronor. En gång när FMV förvärvar uppfinningen och en gång när patentet godkänns. Reglerna kring anställdas idéer är tydliga och kärnan i både kollektivavtal och lag är att arbetsgivaren kan få rätt till uppfinningen mot att uppfinnaren ersätts. Och rätten ökar ju närmare kopplingen mellan uppfinningen och uppfinnarens arbetsuppgifter är. Ersättningen ska betalas ut, men hur stor den ska vara är en förhandlingsfråga, minsann. Ja. Privata arbetsgivare kan vara generösa, eller mer generösa heter det faktiskt på svenska, men om inte annat så för att försäkra sig om att anställda inte säger upp sig och startar konkurrerande verksamheter med idéer de fått i sin anställning. Så det här med att tillverka handgranater, är det någonting som folk i gemen ska hålla på med överhuvudtaget kanske? Är det okej? Okay? Jag vet inte. Det var aldrig ett alternativ för Ian Kinley i alla fall. Jag gillar mitt jobb och vi är alla väldigt lojala mot Sveriges försvar här. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju patetiskt egentligen. Det är viktigt att kunna bidra till att ge våra grabbar och tjejer bästa verktyg när vi skickar ut dem att genomföra riksdagens beslut. Och då kan man inte ge dem avbrutna hockeyklubbor. Nej, men så är det ju. Det är alldeles säkert. Och jag vet inte om alla riktigt förstår det här med immaterialrätten i den meningen. Är det sådana grejer vi ska köra på export? Är det någonting bra för oss? Ja, säljer inte vi vapen så gör ju någon annan det, säger man då. Ja. Men om resten av världen på något vis uppfattar att vi har satt det här i system och har en lagstiftning som gör det möjligt att muta andra länders regeringar och högre statstjänstemän utan att någon som helst möjlig påföljd förs på här då. Det vet inte, är det bra det där? Det handlar om svenska rättssystemet, tror jag någon sa, i något sammanhang. Vad kan man mena med det? Ja, det är lite udda där faktiskt, får man nog säga. Ja, det är mycket som är udda nu, verkligen alltså. Och när den libanesiska regeringen annonserar att staten går i konkurs och att centralbanken är under revision av KPMG. Jag vet inte, är det inte det lite konstigt det här? Vi har snackat om det tidigare. Hur är det med Hariri till exempel? Är inte hans familj någon form av vapenhandlare? Har inte han varit någon form av minister i det där landet? Var någon som fick någon idé någon gång där och smalde så in i helvete? Ja, men det hjälpte inte. Och nu är vi vid fait accompli här. Det går inte att göra någonting åt längre. Och nu är det ju så att om det var då konkurs, så libanesiska statsobligationer är alltså just nu värda vad då? För någonting. Det blir väl speciellt, kanske. Var ska smällen hamna då? Är det Libanons skattebetalare som ska ta den, eller det går inte? Det är inte möjligt. Vad är det de har finansierat för någonting egentligen? Vet man det? Den här revisionen har ju hållit på i evigheter. Den är helt säkert klar i de avgörande delarna redan nu. Det var den redan när man gick ut med att den här revisionen höll på. Och det gjorde man ju i samband med den här smällen. Vad kan det här handla om? Var inte kronprinsessan där nere och träffade Hariri också? Efter han hade kommit ut, den har varit suttit inlås hos Mohammed bin Salman, Saudiarabien. Kronprinsen där. På Ritz-Carlton i Riyadh. Ja, då har han också vistats en period. Så klädde MBS av familjen alla pengar också. Det var ju underligt. Vad gjorde han det, tror jag? Kan han ha menat? Han har ett bolag i Saudiarabien som heter Saudi Ericsson. Det har funnits länge. Så länge det har funnits telefoner i det landet.
Kan det ha med saker att göra? Jag vet inte, kanske. Det ser ut att kunna ligga i farans riktning i alla fall. Mm, djupa staten. Den City of London från början skapade den här historien med sunnisekteristisk extremism. Familjen Saud, eller huset Saud, och fick bli kungar då. Ta hand om Mecca Medin eller ansvar för dem. Och familjen Wahab fick bli de religiösa uttolkarna av skrifterna. Mm. Och sen följde det ju på med det här skapandet av shia-sekteristisk extremism också i och med det här lilla tilltaget när Shahen av Iran fick avsked på grått papper. Alltså den här London ayatollahn kom in i bilden som såg made in London under skägget på dem. Ja, det var ju det där lite udda prylar helt enkelt. Det är svårt att säga vad det blir av det där, men ingen ska tro att det inte är planerat, för det är planerat. Absolut. Och det här kommer att bli väldigt speciellt det här, i och med att det är möjligt för länder att gå i konkurs nu. Det krävs ju bara att ett land gör det, så är det uppenbart att det går att göra för alla andra länder också. Och på så vis ta på sig en skuldavskrivning helt enkelt, den meningen. Och det är i sin tur med avseende på att pengarna faktiskt till utslutande delar skapas av de privata bankerna när de skapar lån. Det kommer ju förr eller senare väcka frågan hos allmänheten då, hur, ja men vad då skriva av? Varför fan ska inte skriva av på oss för då? Hur kommer det där sig egentligen? Då skulle inte vi behöva lån på någonting egentligen. Om det bara var att skriva av på staten, så kunde vi ta alla pengar på staten på en gång. Eller? Ja, och som sagt, det här är ju mycket speciellt. Det här är tiderna då det här centralbanksystemet i sin nuvarande form och tappning försvinner. Det kommer att bli något annat. Men det behöver inte vara så dumt heller med en centralbank under öppen transparent kontroll, internationell kontroll. Dock inte i form av BIS i sin nuvarande form och tappning, naturligtvis inte. Den där lilla hydran, den är ju skapad av samma lilla gäng som låg bakom det här med Adolf Hitler-projektet och allt vad det innebär. Det är ju inte liksom riktigt bra det här. Och den historien är ju någonting som ligger och smyger där bakom hela tiden, och vi håller på att dra i den hela tiden, för att det är så att det måste komma fram. Ryssarna har ju på något vis inte gjort något riktigt bokslut på Stalin där. Det var ju konstigt med Stalins inställning till kalla kriget i det här. Det var det ju faktiskt. Det är svårt att säga vad det här kan handla om. Eller inte så kanske. Ja. Vi får väl se. Det kommer att visa sig helt säkert. Jaha. Vi har ju naturligtvis Lilljycken då i faggorna hela tiden i de här sammanhangen. Och han är ju lite originell kanske. Ja. Det är ju lite sådär som han håller på nu ändå. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Det är yvigt alltså. Det är det ingen snack om. Och det är säkert då att säger Carl Bildt i alla fall, att det är verkligen nödvändigt att öka då sanktionerna mot Ryssland, och precis som att så att säga tajta åt implementeringen av det där då. Men sanktioner kommer ju inte att vinna det här kriget då, som han påstår för sig går nu. Och det kan bara bli löst genom då, ja, slagfältets mätningar då helt enkelt. Och en evig då pipeline med vapen och försvarsutrustning är vad så att säga väst måste fokusera på. Jag vet inte om han ska... Är det verkligen för svenska befolkningens bästa det här? Jag vet inte, jag är inte säker. Vi kanske ska ge dem lite fler handgranater. Så vi skattebetalarna betalar. Eller? Hur har han egentligen tänkt där? Det verkar som att det är så på något vis, så att det är riggat, det är stacklat, det är kontrollerat hela tiden där.
Och sen lång tid tillbaka också. Och Carl Bildt, han kanske har gått under radarn om man inte upptäckt honom. Eller så har de upptäckt honom och då är det inte något alls vad det ser ut som. Då är det något helt annat. Har han mycket att välja på? Organhandel tjatar man ju om nu. Har det inte varit någon organhandel i gamla Restjugoslavien? Jo, det har det ju. Och Carl Bildt i gamla Restjugoslavien, och det var han. Visste han om det här? Var han inblandad i det? Det lär visa sig. Om vi säger som så. Det är många som tycker mycket i den saken. Och ja, man ska väl kanske tänka sig för lite grann innan man fattar beslut eller kanske slänger ut en kommentar om vad det här egentligen är för någonting. Det är ju inte det enkla raka, det är ju inte så det ser ut alltså. Om någon part som har som affärsidé då verkar utan att synas så här, då kan det ju också ligga i farans riktning att man faktiskt har gjort det här lite mer intrikat alltså. Man har så att säga bulvaner framför sig hela tiden och mellanlägg och så vidare. Lite grann som Hillary Clinton kanske har med en skock advokater som hela tiden står i vägen för att hon ska bli tagen med byxorna runt anklarna. Men det är slut med det också just nu, så det är bra med den saken. Därför kommer inte amerikanska justitiedepartementet att svartlista Ericsson, påstår realtid.se. Och vad skulle hända om Department of Justice, alltså justitiedepartementet, svartlista Ericsson? Det skulle vara katastrof då. Bolaget skulle inte få order från operatörer eller företag som kan tänkas att sälja till det amerikanska försvaret, till amerikanska bolag. Jag har lite svårt att tro att justitiedepartementet skulle blockera Ericsson, för att det finns inte många alternativ då. USA har, inte jag som säger det här utan det är en Anders Elgemyr som säger det här. USA har ingen egen leverantör av basstationer. Det här handlar om transmissioner, växlarna alltså. Och Ericsson har varit den amerikanska leverantören. De behöver Ericsson, säger Anders Elgemyr, alltså analytiker på Carl Square. Och det var i december 2019, det var i november 2019 egentligen, men skitsamma då. Som Ericsson inför det amerikanska justitiedepartementet tvingades erkänna anklagelser om mut och eller bokföringsbrott mellan 2000 och 2016 i Vietnam, Kina, Djibouti, Indonesien, Kuwait och Saudiarabien. Straffet blev dels motsvarande 10 miljarder kronor i böter, dels att bolaget under 3 års tid skulle stå under övervakning och sköta sig då. De skulle sluta av enskilt vinstmaximerande då och sätta America first då, eller hur fan menar man? Ja, jag vet inte. Och Elgemyr syftar på att, ja, man kan se så här att man kan se det som att justitiedepartementet gav Ericsson en villkorlig dom då bolaget skulle visa uppförande i 3 år, och det har Ericsson misslyckats med, säger Anders Elgemyr, analytiker på Karlsquare då. Elgemyr syftar på uppgiften att bolaget över 2 års tid har hemlighållit en intern rapport som bland annat visar att anställda kan ha mutat IS för att kunna transportera utrustning genom områden i Irak som kontrollerades av terrororganisationen. Det är en sak att muta terrorister, men hade man varit svart om att tala om det här för justitiedepartementet. Det är där skon klämmer, säger han. Varför gjorde de inte det, tror jag? Tänk om de spelar dubbelt. Kan man ha gjort det tidigare? Det verkar så. Man skulle kunna säga helt jävla säkert, tror jag, så har de alltid gjort. Och aldrig gjort på något annat vis. Jag tror att Donald Trump nämnde det här någonting om det här bolaget. Det var väl inte några smickrande ordalag. Men problemet är alltså med telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Det är livsavgörande delar för ett land. Och som sagt, inte en enda diktator på hela förra århundradet kom på idén med att man borde kontrollera det själv. Det var konstigt. Och byta ut diktatorer har man gjort förr. Ericsson. ABB. Atlas Copco. Och så vidare. Alltid. Över hela planeten, 184 länder. Ja.
Många bedömare, däribland Anders Elgemyr, menar att hemlighållandet är ett brott mot överenskommelsen mellan Ericsson och det amerikanska justitiedepartementet. Daniel Statin, professor i civilrätt vid Uppsala universitet, är inne på samma linje. Från amerikanskt håll kommer man med största sannolikhet att öppna nya utredningar, och det kan man säga så här, det var väl veckans understatement, och det har man garanterat gjort sedan mycket, mycket lång tid tillbaka. Alltså, det är inte bara justitiedepartementet som tittar på sånt här, det gör även FBI och amerikanska finansinspektionen, SEC, säger han. Det är ju åtminstone rätt i alla fall. Och om amerikanska justitiedepartementet finner att Ericsson undanhöll väsentlig information i strid med överenskommelsen, väntar med största sannolikhet nya tuffa sanktioner, spår Statin då. Amerikanska myndigheter får inte framstå som tandlösa. Har man ingått ett avtal med justitiedepartementet, ja, då följer man det, säger han. Förra veckan nekades Börje Ekholm och den sittande styrelsen ansvarsfrihet, men fick ändå fortsatt förtroende. Och det där är ju någonting mycket märkligt alltså. Det där med bolagskontrollen där över det där bolaget. Mm. Ja, som sagt. Hur kan det bli egentligen? Vad har vi sagt? Vi har pratat om en slags uppdelning här. Alltså. Mm. Kan det bli så? Eller kan det bli på något annat sätt? Mm. Nyttan av det där. Det tidigare nyttotagandet. Ska det vara samma, tror jag. Nej, det ska det nog inte vara. Det verkar svårt att se. Det har inte blivit som det blev utan anledning i alla fall. Det tror det var helt säkert. Ja, ja. Det är ju... Vill man att styrelsen avgår? Ja, då avgår styrelsen, säger Anders Elgemyr, och påminner om amerikanska justitiedepartementets enorma makt i det här då. Man kan se vad som hänt med Huawei efter DOJs svartlistning. Inget bolag i väst gör affär med bolaget. Dessutom ska produkter från Huawei ersättas med produkter från andra leverantörer. Ja. Hur var det där egentligen med den här ambassadören? Han, den första västerländska ambassadören från Kina. Han som när han kom tillbaka till Kina gjorde karriär och blev försvarsminister och gav bort kontrollen över telekominfrastrukturen till Ericsson, tänker jag sig. Sen kom några kineser på att vi borde nog starta där Huawei, alltså. Mm. Och där Huawei har stämt svenska staten där för det här med investeringsskyddsavtalen uppfunna av Investor. Alltså där, ja, så där, ja, ja. Mm. Och skulle svenska staten vinna, hur kan det bli då, ja? Mm. Då är det många länder som kan fundera på om inte det här innebär en säkerhetsrisk för det egna landets konstitution och befolkning. Kanske det, ja. Kanske det. Mm. Det här med ett annat land. Eller ett företag från ett annat land. Vad sa han, den här jävla handgranatsgubben egentligen? Han tänkte på Sverige, påstod han. Ja, men det får man väl hoppas att det inte Ericsson gör om de ska hålla på i USA. Och då kan man ju nästan säga att de verkar mest globalistiska och i så mått och mest inriktade på att gynna sig själva. Eller är det fel det? Är det fel uppfattat? Nej, det tror jag inte, helt enkelt. Jaha, enligt Elgemyr skulle en svartlistning vara en större katastrof för Ericsson än för Huawei. Bakom det sistnämnda bolaget står trots allt den kinesiska regimen. Jaha, mycket talar dock för att Ericsson aldrig kommer att drabbas av DOJs ultimata straff, svartlistning. Nej, men det behöver kanske inte bli det. Det kan ju räcka med att ändra ägandet. Jag menar, Ericsson är ju en egen juridisk person i det här, i den meningen. Men kontrollen över det där bolaget, det kan nog de som har haft den tidigare se sig om i stjärnorna efter, helt enkelt. Så är det ju också. Att lägga ner det så där, det skulle bli krångligt. Det kanske blir lite väl dramatiskt. Mm. Men det får vi se hur de har valt att göra. Jaha, och... svartlista Ericsson i något amerikanska justitiedepartementet att ta hänsyn till egentligen. Absolut. Det här i USA, rent praktiskt skulle det vara svårt att svartlista Ericsson. Och även om det alltid finns ett visst mått av osäkerhet i juridiska processer, talar det mesta för att det kommer att bli höga böter. Ja, vad ska man säga? Och ja, vem vet? Man kan ju säga så här att då får man då helt enkelt från
ägarhåll då tillskjuta medel för det här. Och det kan ju bli i form av aktier i andra bolag då i så fall. Mm. Och sen blir det någon form av villkorade aktieägartillskott på det där, men det å andra sidan kan man ju kanske kallt konstatera att det här skulle kunna vara en metod, en framkomlig väg att klä av dem allting i princip. Och ändå hålla bolagen intakta fast under kontroll från till exempel ett internationellt samfund bestående av parter som motverkar djupa staten kanske, eller det. Det skulle kunna vara så. Det skulle man nog inte utsluta riktigt än alltså. Nej, nej. Jaha. Det har ju hållits på en stund alltså. Och ja, Ryssland har nu så att säga den här historien med gasen igång alltså, och växlar till sig rubel och genom spärrbank då. Och ja, det är ju som det är helt enkelt nu. Det kommer att bita, men inte för Ryssland utan för omvärlden. Och det är ju också så att människor här i väst måste förstå vad det är som har skett tidigare och varför. Det här går inte. Och se våra svenska kalanka-typer alltså. Ja, vi kommer tillbaka till dem alldeles strax. Jag såg ett klipp i morse med då Kasselstrand och de här i Jakobsberg eller vad det var. Och Kasselstrand, han är ju en mycket framstående kritiker av globalisterna. Han tycker att Investor är bra till och med, han skrivit till mig. Ja, ja. Det är konstigt det där alltså. Det är märkligt. Det här med att kritisera Investor, det är liksom inte grejen i Sverige. Det verkar på något vis som att man upplever att då försvinner chansen att bli ja, riktigt lycklig. Ensam kvar med alla jordens tillgångar. Mm. Så man kan ju säga att den själsliga nivån, det, ja, det själsliga armodet i alla fall, det är i alla fall lätt att underskatta, så kan vi säga, på hela taget. Jaha, och tingsrätt går emot högsta domstolens praxis om obehörighetsförklara Neo Barstedt och den här. Just det här, Barstedt, alltså Bar Association, alltså, det är jättemärkligt det här alltså. Mm. Det är som det är gjort alltså. Tänk om den här har ett riktigt jävla S i bakfickan alltså. För det är ju ändå så, han går ju som en följetong där i Dagens Juridik. Det är också konstigt. Och skulle det på något vis göra då att man får ett ökat förtroende från de övriga advokatyrutövarna? Inte säkert på det alltså. Mm. Alltså själva opinionsbildningssyftet bakom det här signalvärdet, vad kan det vara egentligen? Jag är helt säker i alla fall att Robert O'Brien sa att det här handlar om det svenska rättssystemet. Och i den schatteringen får vi nästan räkna att advokater ingår då i en eller annan form. Fast det som Donald Trump säger då, att det finns inga advokater som kan motstå berömmelse och rikedom. Vilket då tror du var de två sämsta egenskaperna för de som ska hålla på att bedriva verksamhet i rättsväsendet. Det är ju liksom inte någonting som direkt skriker likhet inför lagen. Nej, det gör ju inte det. Det gör ju inte det. Jaha, och den här gamla historien då om Juho Kusti Paasikivi är en gammal finsk president och han är efter Mannerheim, han är före Kekkonen och ja, vad ska man säga? Det är ju, han var president där i Finland 46-56. Det där är ju lite lacho, får man säga, trots allt. Mm. Vad han med någonting att göra egentligen? Visste han om de här verksamheterna, Stella Polaris till exempel? Känner han till det där? Känner han till Mannerheims kopplingar till en Gertrud Wallenberg då? Oh, kanske han gjorde det, jag vet inte. Känner han till den här Helmut Ternberg rent utav? Kan det ha varit så? Mm.
Svårt att veta det där. Eller inte kanske så svårt. Känna till Adolf Hitlers kopplingar till Mannerheim. Gjorde han kanske. Ja, det gick lite konstigt det där. Alltså den offentliga historien haltar ju lite grann det där med Mannerheims födelsedag och Hitler och det till Finland och sådär. Det där är mycket märkligt alltså. Det där måste man tänka lite på. Här hemma är vi ju inte intresserade av historia av förklarliga skäl att det är för jobbigt. Vi är fullt upptagna med att tänka på plånboken då. Och svenskarnas räntesmocka 100 miljarder tycker Andreas Järvenka. Och jag vet inte, vad ska man säga egentligen? Vad beror det här på? Jag tror inte jag behöver säga det. Det handlar om betalningsmedels intrinsiska värde. Alltså vad är den inneboende, vad är pengar för någonting? Vad är det inneboende värdet i de här egentligen? Ja, det är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Men det tror jag har sagt redan vid något tillfälle. Svensken reagerar naturligtvis på ett sätt så här. De vill få oss på knä så vi får gå ifrån våra hus. Och du ska inte äga något och du ska vara lycklig. The great reset. Ja, men ungefär liksom. Det är tyvärr fortfarande nivån på många håll. Och, eller också så är det migrationens fel då, som Kasseltrassel vill göra gällande där. Och tycker samtidigt då att Investor är ett bra gäng alltså. De har gjort mycket för Sverige. Jaha, ja, det kan man ju säga att de har gjort jävligt mycket mer för sig själva. Och nyttan av det de har gjort är att de fan inte tillfälligt Sverige i en enda krona mer eller större omfattning än vad som har krävts för att inte den svenska befolkningen ska revoltera. De är trots allt inte som PM Nilsson och Dagens Industri skriver, några ja, som lider av en stilla patriotism, en stillsam patriotism. Nej, det är de inte. De är globalister. Ut i fingerspetsarna och till och med vad man kan med fog kalla för jordens värsta globalister. De är ju alla ämnen eller alla schatteringar och områden som faktiskt påverkar mänsklig välmåga. Och det har de varit i hundratals år. Eller som kineserna uttryckte saken, den här familjen har trakasserat och terroriserat den här planeten i över 200 år. Ja, det låter ju inte så bra kanske. Den djupa statens lakejer, sådana som Kasselstrand antingen begriper eller inte då, tvingas fortsätta att ljuga eftersom rubrikompunkten är passerad. Och det kan vi se då i Ukraina nu, den här historien, att bilderna från Butcha där, de är beställda av USA, säger man då från ryskt håll. Och bilderna på de civila som lämnas och dö på gatorna eller döda på gatorna i ukrainska staden Butcha utanför Kiev har beställts av USA, hävdade det ryska utrikesdepartementets talesperson Maria Sakharova enligt Reuters. Enligt Ryssland har USA gjort beställningen för att smutskasta och förstöra Moskvas rykte. Och det här är lite av principen, det ska de hålla på med nu ett tag till. Och sen kommer man så att säga plocka fram fakta. När de här grejerna händer nu så undrar man ju lite stilla så här, hur jävla dumma i huvudet är de då i tidningarna? Men nu är det ju inte bara så att de är så dumma, utan de är ju faktiskt stacklare. De ska skriva i det här, de ska skriva de lögner de gör. Och det ska efterhand uppvisas fakta då från de som motverkar den djupa staten på att det är ju inte så där. Och till slut så väger det här över, till slut blir det så att de har ljugit om allting hela tiden, alltid, och då blir det liksom inte mycket tilltro kvar för dem i det här. Och det är det som är själva folkbildningsprojektet. Och det här känner ni ju till nu. Det handlar om att skapa en optik som gör bilden självklart så att människor kan sätta ord på bilden själva och förstå vad det är för någonting som händer och sker. Ja, Maria Sakharova har inte lämnat några bevis för det hon säger stämmer. Däremot är experter över hela världen överens om att bilderna bevisar att Ryssland begått krigsbrott i det här.
Flera världsledare chockades av bilderna på de dödade civila som ligger utspridda längs gatorna efter den ryska styrkornas reträtt och anklagade Ryssland för krigsbrott. Alltså de drar på så mycket de kan. Och anledningen till det är ju naturligtvis att de är snälla humanister de här. Människorna som säljer handgranater och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Och ryssar är per definition då blodtörstiga kommunister helt enkelt. Som lever i en stenhård diktatur. Precis som kineser och så vidare. Mm. Men det börjar ju bli lite halvlarvigt det här måste man säga. Det måste jag tillstå i alla fall. Men som sagt, det är inte i mål än på länge även om det bara kan gå på ett sätt. Och ja, de använder då internationella PR-firmer och såna här grejer. Ja, det görs mer och mer uppenbart i det här. Och ja, de här är de inte minst utsatta för stackel när det gäller då de opinionsbildnings- eller opinionsbildande ägardirektivstyrda medierna. Så man måste nog faktiskt börja tänka till lite här. Det är inte skitsvårt alltså. Det är det inte. Jaha. Och som sagt, det är full panik i USA då när en guvernör som heter Chris Sununu, han snackar ner Donald Trump allt vad han kan och säger att han är effing crazy då liksom. Och jag menar, då vet de ju om det här. Och det är samma sak med Hillary Clinton. Hon vet ju också om det här med Sassman-fönstret. Det har hon faktiskt klart för sig. Hon har klart för sig med Perkins Coie och Fusion GPS och så vidare och så vidare. Hur det här med Alfa Bank är upplagt. Och korrespondensen på det här, det finns ju naturligtvis en sån. Den har ju Durham redan. Så det finns liksom hur han har fått tag i den. Det är också öppet redovisat numera. Så det finns liksom inget kvar att spela på. Det här är bara den rena och skära opinionsbildningen nu. Alltså skapandet av en optik så den breda allmänheten förstår tillräckligt mycket. Hur långt det ska behöva ta tid eller hur lång tid det ska behöva gå. Det är ju helt och hållet upp till oss själva i det här. Och det måste vi ta fasta på. Alltså vi måste. Lägga ner ännu mer tid, ännu mer energi för att få människor att förstå. Och det här med att springa och rösta på AFS eller SD eller socialdemokrater eller vad som helst. Alltså. Man får mäta i termer av det här. Hur mycket har de här människorna som vill bli folkvalda? Hur mycket har de angripit roten till problemet? Alltså vad är pengar för någonting? Vad är den djupa staten för någonting? Vad är det moderna kriget för någonting? Vilka komponenter består det av? Det här med att hålla på och lalla med storheter som inte går att definiera, det får det fan med vara slut nu alltså. Och vem ställer till den här migrationen eller migrationsrörelserna? Med vilka syften? Finns det företag som gynnas av det här på något sätt? Är det kanske ett nödvändigt steg för att systemet är i det tillstånd det är valutafinansiellt? Kan det vara så att det är skuldmättat? Kan det vara det som är anledningen till att det ser ut som det gör just nu? Mm. Man får fundera lite på det där helt enkelt. Och många har väldigt svårt för det. Det är så. De tar gärna en enkel lösning så här. Så. Men problemet är att om någon skapar komplexa problem så... ja. Det handlar om att bryta ner det här i så stora delar som går att smälta intellektuellt alltså. Elefanttugga, visst. Jag vet hur vi brukar säga det alltså. Ja. Och en latcholirare, den här Bill Maher, och vi sa det för många år sedan alltså. Ja, 7 år sedan kanske. 6-7 år sedan i alla fall. Att det där är fan märkligt alltså. Han är inte dum i huvudet så. Det är han inte. Nej. Men nu har han kommit fram till det här att vänstermedia då gömde den här storyn med Hunter Bidens dator. Bara för att nu är de tvungna att kravla fram här och därför är det ingen som lyssnar på dem heller längre. Vilket är då ganska precis exakt det jag beskrev här för en stund sedan alltså. De ska fortsätta att ljuga helt enkelt. De ska tvingas
fortsätta att ljuga. Hela tiden, hela tiden, hela tiden. Till dess att folk ser vad det här är för någonting. Eller ser det för vad det är för någonting. Och den här Bill Maher, han säger det rakt ut nu alltså. Öppet alltså. De gömde den här storyn bara. Och det var inte deras narrativ. Det passade inte in liksom. Och nu är de tvungna att gå ut och säga tvärtom. Och det kommer folk ihåg. Alla vet att de har sagt att det här, det är en jävla rysk konspirationsteori, det här med Hunter Bidens dator. Ja, det visar sig att det var ju inte det. Och det är de tvungna att erkänna själva. Och det kommer mer och mer och mer och mer. Och nu kommer det på bred front också. Det blir liksom inte bara en smal våg som slår in här. Utan det kommer bli en jättelång våg alltså. Ett vitt perspektiv. Många olika saker helt enkelt. Jaha, och Sarah Palin då fick faktiskt då Donald Trumps förtroende här igår kväll. För att ställa upp till valet i kongressen alltså. Och som jag sagt tidigare, hon gjorde ju en bra grej där. Så att säga, ja, 15-16 eller lite tidigare då kanske till och med. Hon öppnade på något vis för det här med Tea Party-rörelsen, att de blev utsatt då, amerikanska skattemyndigheten då, och som användes då som ett politiskt bollträ. Och det här ledde fram till den här skandalen med Louis Lerner och så vidare. Och då lyckas man vända tillbaka den amerikanska skattemyndigheten, ungefär som vi berättade om det på föreläsningen här. Den som ni kan se på YouTube nu, och se gärna på den där. Och, ja, ni kan nog se den flera gånger utan att lyckas snappa upp allt, skulle jag vilja påstå. Det är mycket sensmoraler och kontextuella betydelser i det där samtalet. Det får man tänka på, som jag kommer för. Ja, det här var ju någonting som hände då med den här fine Truman då. Naturligtvis, som ja, helt enkelt reformerade skattemyndigheten då. 1952 gjorde den till djupa statens verktyg då. Det här lyckades man då bryta där 15-16 med den här affären med Tea Party-rörelsen och Louis Lerner. Det var ju liksom Sarah Palins arbete där. Och nu, Sarah Palin meddelade i veckan att hon kandiderar till kongressen i Alaska. I kväll gav president Trump henne sitt fulla stöd. I fredags rapporterade vi att Sarah Palin kandiderar för att öppna amerikanska huset i Alaska. Det var stora nyheter för den tidigare guvernören i delstaten och den tidigare vicepresidentkandidaten i valet 2008. Och ja, det där var väl rätt så givet att det skulle komma. Och det kommer att bli väldigt, väldigt bra det här. Det är helt jävla säkert. Ja, Säpo, rysk spionage mot Sverige väntas öka ytterligare. Och enligt herr Stenlind då bedrivs det ryska spionaget av tre olika myndigheter. Den militära underrättelsetjänsten GRU, den civila underrättelsetjänsten SVR och säkerhetstjänsten FSB. Den här Stenlind då. Han är då chef för kontraspionaget då på säkerhetspolisen då, och jag vet inte exakt, är det kutym då att man ägnar sig åt och står i tv-rutor och håller på med opinionsbildning? Är det liksom, är det det han har betalt för? Verkar konstigt. Man kan ju säga så här, om det visar sig att han ljuger nu då, om det skulle visa sig, om det skulle visa sig att Sverige har gjort massa saker som befolkningen inte har en susning om, som är riktigt förklenande. Alltså bra mycket värre än att sälja handgranater till Ukraina, eller sälja och sälja, men ändå förse Ukraina med handgranater. Ja. Fredsälskande handgranater dessutom. Hur går det med förtroendet för säkerhetspolisen då? Om det är långt mycket värre saker än sånt. Mm. Det sägs som att man har vetat om en massa saker i evigheter. Sådana saker som under det kalla kriget ställde till med massa lidande, massa kostnader och så vidare. Så här. För att det militärindustriella komplexet skulle tjäna pengar. Underrättelsetjänstkollektivet skulle strama åt greppet runt världen. Mm.
För det har inte säkerhetspolisen sagt så mycket om, vill jag minnas. De har glömt det också. Och vi har tagit upp det vid något tillfälle, minns jag speciellt alltså. Vad ska vi med det där till? Det verkar som att amerikanerna tycker att de behöver inte sina så där riktigt mycket heller. Hur fan kom det så att de blev så stora då egentligen, om ingen ville ha dem? Ja, någon ville ha dem i alla fall. Ja. Och det var ju någon som målade upp de här hoten då. Va? Kommunisthotet från ena sidan. Ja. Terrorismhotet från andra sidan. De abstrakta substantiven hela tiden. Konstigt det där. Våra politiker adresserar om det problemet. Nej, det gör de inte. Nej. Undrar varför. De kanske har något att dölja. Kanske. Ja, men det skulle inte, då skulle någon ha sagt något om det var så bara. Ja, Kina är ett helvete, får vi lära oss våra medier. Utländskt kapital flödar ur Kina på grund av Rysslands invasion av Ukraina, rapporterade SVT igår, tror jag det var. Ja, och Chen Shiwu, ekonomiprofessor vid Hongkong universitetet, säger till tidningen att det definitivt är början på en trend det här alltså. Mm-hmm. SVD skriver att det rör sig om enorma summor. Bara nu tredje veckan i mars fördes 3 miljarder amerikanska dollar ut ur Kina. Och då måste man tänka så här lite grann, tror jag, att 3 miljarder dollar på en vecka där alltså. Okej. Okay. Alltså, ja. Å andra sidan kan man ju säga att kostnaden för Kinas virushantering, den är inte liksom i på den nivån, den är ju liksom inte obetydligt hög. Man har 3 miljarder på en vecka för Kina. Det är liksom inte, det är väldigt små pengar där. Det verkar konstigt. Mm. Om man sätter det i paritet med vad kostnaden för Kinas virushantering uttrycks vara i västländska medier, då får man nästan undra, fan, läser de inte ens vad de själva skriver på andra ställen? Det är mycket märkligt. Varför gör de sådana där flagranta fel för? Det är jättekonstigt. Ja, men jag skulle säga det också. Det här med kasseltrassel och det här. När de håller på i Jakobsberg där. Där är ju faktiskt lite roligt. Du gör inte det. Du är vår bästa valarbetare. Min söta Belgie. Du är vår bästa valarbetare. Min söta Belgie. Vad är det som är svenskt? Språket kommer från utlandet, tradition från utlandet, religion från utlandet, maten från utlandet. Allt kommer från greker och perser. Snälla, min söta tyst. Vad har du med saker nu? Vad har du med? Det är för att väst säljer vapen till länder som vi bor i och där krigar de. För ni säljer vapen till Hitler, ni säljer vapen till Mellanöstern. Ni gillar att tjäna pengar. Ni tjänar pengar på... Det är för att ni skapar krig i våra länder. Är det bidragen ni säljer vapen. Är det våra bidrag men era bidrag kommer från vapen. Ni säljer vapen. Okej? Ni säljer vapen till länder som krigar och inte krigar. Okej? På så vis. Det där är ju liksom, man säger så här... Ja... De kan tänka sig att Wallenberg kort sagt och bedriva verksamhet på det sättet. Det är vad det är för någonting i grund och botten. Och jag är inte sådär helt säker på att det är jävligt lyckat. Det är inte. För landet alltså, det är befolkningen som sådant. Så. Och lite lustigt det här med investorkritiken där. Det kan man ju säga då att någonstans så verkar det vara liksom en primär grej för Ryssland med avseende på vad man håller på med i Ukraina. Man är medveten om det här med biokemlabben och de här ska ju tas hem till Sverige då. Det ska vara en extra exponering här, att det här med gensaxen och så att säga gain of functions utvecklingen då på de dödliga patogener då, såna här grejer. Men det säger man inte så mycket om då ifrån det här gänget då som ska vara och stå för den nationella rollen i de här sammanhangen. Det finns ju en hel skock med sådana här då. Dagens Nyheter har då en artikel idag när man så att säga, ett antal svenskar då som har rest till Ryssland för att observera landets ofria val, skriver då naturligtvis. Alltså,
Man får ju formulera sig på ett sätt som gör att det åtminstone inte ser helt konstigt ut, och det gör det ändå naturligtvis. Där har vi en skocklirare här, och jag vet inte. Man kan ju säga vad man vill, och då må ju tycka att Sverige är bra och såna här grejer, men fortfarande är det väl så att om resten av jorden har problem med den djupa staten, vilket de tycks vara ganska eniga om att de faktiskt har, och kärnan på den djupa staten finns här, precis som man till och med i då den här realtid nu angående Ericsson, vad som kan hända där. Det är ju liksom, det är inte så långt emellan nu alltså, och det är ju inte ens vattentäta skott alltså. Det är ju knappt ens att det är såna här tunna gardiner ens. Ja, det är bara som det är, och där har vi då 9 stycken figurer då, som inte läser upp namnen på dem, kanske är taskigt då, men man får väl nästan tänka sig så här, om man vill vara lite krass nu här, de som inte adresserar det här problemet, alltså det finns ju en rad olika problem man måste ta hand om i det här för att komma fram till en rimlig problemformulering. Vi kan inte ha ett system som rent monetärmekaniskt fungerar som det här systemet fungerar. Det ser vi uppenbarligen, det har man ju vetat hela tiden att det här, och systemet bakom då det här med bankerna och centralbankerna som utgör en kuliss då i det här, för att ge någon form av legitimitet. För hade vi det här läget och inte hade någon centralbank, bara privata banker, ja, då skulle det ta hus i helvete. Alltså, det måste ges någon form av officiell prägel eller officiell polityr, va? Annars skulle folk bli galna i det här. Men som sagt, det är ju bara en kuliss. Det är en shaman, en estradör, en förtroendeskapare som sitter där. Och dessutom har vederbörande Åsa Nisse typ då varit då chef för Baselreglerna, och det som inom regleringsbanken, alltså de som styr bankregleringen över planeten. Adresserar politiska partier och de här, vad ska vi säga, mer framträdande figurerna, säger de mycket om det här? Säger de det ofta? Varför gör de inte det för? Är det för att det inte finns överhuvudtaget? Det är bara större delen av jordens befolkningar som börjar, i alla fall deras statsledningar, upplever att det absolut finns. Till och med Benjamin Netanyahu säger ju att Israel är fan ingen demokrati, alltså. Har aldrig varit. Den här djupa staten har alltid bestämt. Det är ju lite märkligt, får man säga. Och sen finns det ju då liksom ett antal knäckpunkter i det här. Och ja, som sagt, Vladimir Putin känner nog till det här egentligen. Den där Börling egentligen. Vad fan gjorde han? Men vi har sagt det 1000 gånger i och för sig. Men det var ju han med blyertspennan där och papperslappen som knäckte ryska krypton där. Eller ja, det gjorde han också. Men, och framförallt så knäckte han då den kryptologiska bragden genom att knäcka G-maskinen där. Det känner Putin till alldeles säkert. Alltså. Han känner till den här gubben Hewitt också. Swedish Match. Amerikansk representant. Alltså. Ja, det känner man ju till som Krygeraffären där. För Swedish Match blev ju så att säga bytte ägare där. Finurligt. Hur var det med Hugo Stenbeck? Vem var han advokat åt? Vi har lagt en fälla på ett ställe. Tänkte någon skulle knälla på felet. Det är ingen som har nappat på det. Vad kul gjort i och för sig. Det var roligt gjort av Niklas. Ja. Planeringen bakom Pearl Harbor. Vad var det här för någonting då? Egentligen. Vad liksom, vem var det egentligen som låg bakom Pearl Harbor? De här kejsarna med sina serafimer ordnar. Det är konstigt det där alltså. Rysk-japanska kriget. Den första västerländska diplomaten i Japan. Vad hette han? 1905. Då. Han som skrev det där. Nya, ja,
opiumavtalet då med Kina. Och som alldeles innan hade startat rederier hemma i Sverige som heter Ostasiat. Hänger ihop kanske det här? Jag vet inte. Ja, det var i alla fall så att det var samma japanska finansminister Takahashi. Var det? Han hängde ju liksom ihop med den här svarta draken, den militärfalangen där, eller gangstergänget i Farben i Japan så att säga. Så var det. De där grejerna kan vara bra att läsa på. Nu har jag lagt några kommentarer under det här. Det är en sån här glad gubbe som skrattar alltså. För Vladimir Putin känner ju till det här naturligtvis. Och han känner till den här historien som med Stalin. Vad Stalin höll på med och varför. Han kände till det här med att han bytte koder 47. Helt säkert. Han kände till att det kalla kriget tog fart. 53. Och så vidare. Det här som vi går igenom på föreläsningen. Och det är ju så pass omfattande det här nu. Så det är liksom, det är svårt att... Det blir, de här mysen blir ju långa ändå. Alltså, utan nu får man ju liksom försöka sy ihop de delarna här bara. Så får ni läsa själva eller titta på de här föreläsningarna för att få ihop det här. Och jag tror att många börjar få en mycket, mycket större bild för sig då. Man kan säga så här, redan 1942 så visste ju obestridligen Stalin om att det skulle bli kalla kriget. Så förmodligen visste han det tidigare också. Han sa ju angående de papperna på Raoul Wallenberg att de skulle användas för utpressning mot de personer som hade samverkat med nazisterna sedan långt före 1938. Och ja, vilka kan det ha varit liksom i det här. Och läser man de här kommentarerna som vi har lagt in där då, och i det här inlägget jag gjort det då med glada gubbarna och det som Marcus gjorde också, då kommer ni komma fram till att det finns ju egentligen inte så mycket att diskutera. Och att då så att säga strategerna på eller hos Vladimir Putin skulle helt ha missat det här, det är helt enkelt helt omöjligt. Helt jävla säkert omöjligt. Ja. Så det är lite speciellt då. Ja, ja. Vi får väl se hur det går, men man får väl tänka sig då liksom att en grej i det här, det var ju det här med Rudolf Hess alltså. Det var lite speciellt och han var ju fyrens ställföreträdare, och 10 maj så, ja, 6 veckor före Tysklands angrepp på Sovjetunionen, så flög Hess till Skottland för ett försök att mäkla fred med Storbritannien. De verkar inte vilja göra den här Barbarossa-historien. Ja. Operation Barbarossa var då kodnamnet för Nazi-Tysklands invasion av Sovjetunionen som inleddes alltså den 22 juni. Det här är ju då, i maj flyger Hess och i juni så inleds den här Barbarossan då, och då är Hess gripen då. Och det här med den djupa staten, den fanns ju då uppenbarligen, och precis som Stalin säger, som samarbetar med nazisterna sedan långt före 38. Och redan där så måste man nästan fatta vad fan det handlar om det här. Ja, men det kanske man inte gör, så då har vi har lagt till lite då idag så ni tittar på det här lite. För det här är inte så viktigt som ni kanske, men det må ju vara ganska mycket att komma ihåg, men det är icke desto mindre avgörande i de här sammanhangen. Det är det som Kreml hänger upp sin verksamhet på. Det är även det som Donald Trump hänger upp sin verksamhet på i grund och botten. Det här, vad hände egentligen med Washington-förhandlingarna i det här? Vad hände egentligen med Reinhard Gehlen? Hur mycket information inifrån Nazi-Tyskland tog han med sig i det här? Fanns det några kontakter mellan T-kontoret och Reinhard Gehlen? Vad visste Tede Palm? Vad visste Olof Palme egentligen? Inte mycket som är vad det såg ut som. Inte mycket alls faktiskt. Och under andra världskriget ockuperades både Danmark och Norge av Tyskland 9 april 40.
För att Tyskland skulle kunna kommunicera med sina ockupationstrupper i Norge var det nödvändigt att hyra svenska telefonlinjer. Alltså så är beskrivs historien. Vad fint. Man lovar helt och dyrt att de inte avlyssnar dem. Nej, man kan nog säga att många tyskar var mycket medvetna om olika saker i det här. Det måste se ut som satan själv på insidan i de tyska leden alltså. Jävla röra vill jag nog påstå att det var. Kravet beviljades med förhoppningen om att kunna utnyttja detta till att avlyssna. Vilket då inte tyskarna kunde räkna ut då. Uppenbarligen alltså. Kryptoavdelningen sattes att avlyssna de tyska kommunikationerna. Men när man börjar med det här visade det sig att tyskarna kommunicerar med en kod som initialt verkar omöjligt att knäcka. Detta var den tyska G-skrivarens förtjänst. Den G-maskinen var alltså den huvudsakliga här och efterföljande. Alltså. Men den här Enigma, det är precis som hjältarna från Telemarken. Det är liksom, den har fått kläskott eller bära hundhuvudet då. Det är en scapegoat, helt enkelt. Ja, alltså, det här var den tyska G-skrivaren då. Matematikprofessorn Arne Börling vid försvarsstabens kryptodetalj fick uppdraget då att tackla G-skrivarens skiffer. Börling lyckades på några veckor knäcka den tyska G-skrivarens redan sommaren 40 alltså. Okej, 40. Med enbart hjälp av penna och papper och med endast ett dygns insamlade meddelanden. Eller hur? Det var ju inte så att den här G-skrivaren var manipulerad från svensk sida. Så var det inte. Nej, absolut inte. Och tyskarna gick bara helt enkelt med på att de var helt säkra på allting sådär. Så de körde på svenska linor. Mm. Ja. Och Himmler, han fick inga mutor av något telefonbolag som faktiskt inte var Ericsson den gången, gick omvägar. Ja, inte alls alltså. Där kommer den där Hewitt in alltså, från Swedish Match alltså. Mm. Och han förhandlade alltså om att ersätta Hitler med Himmler. Mm. Vad Himmler, vad tog han vägen någonstans? På slutet. Han kunde inte ha en buss han där. Kan det vara så ändå? Kan det vara så ändå? Ja, man vet ju aldrig vad dagens markradar kan lokalisera för någonting. Det kan nog visa sig vara någonting annat än vad man tror här i världen. Ja, och som sagt, penna och papper med ett dygns insamlade meddelande genom Börling. Och genom Börlings insats kunde man tillverka egna kryptomaskiner helt plötsligt sådär. Ja, men ja, ni hör ju ungefär hur det låter. Alltså. Och därmed kunde den svenska underrättelsetjänsten avkoda närmare 300 000 tyska meddelanden under de närmsta åren. Under 1941 blev svenska myndigheter det första utanför Tyskland att känna till ett angrepp på Sovjetunionen, operation Barbarossa, var nära förestående då. Det är den här Ternberg som är i farten med det här. Och ja, men om man ser på svenska målsättningar i förhållande till Ryssland hela tiden, alltså det verkar inte som att Hitler var riktigt pigg på det här då, eftersom han skickade häst där i de sammanhangen. Mm. Det innebar ju någonstans också att han hade ju så att säga bildat liga inom ramen för nazismen, som inte ville hålla på med allt han fick läskott för i efterhand. Mm. De kanske inte, han kanske inte ens gjorde det, utan det var ju kanske så att han tvingades att göra den här operation Barbarossa då. Det gick ju inte så bra för Hess. Han missbedömde Churchill rakt av alltså. Han fattade liksom inte det där med djupa staten på något vidare bra sätt. Och det kan man ju tänka sig, att man får in ett gäng glada amatörer. Sådär. I någonting som har hållit på med infiltration och korruption i hundratals år. Ja. Som för Stalins del så var han ju lätt schizofren alltså. Det kan man ju förstå, att han misstänkte folk för både det ena och det andra. Det hade han ju sett prov, han hade ju varit delaktig i det. Men han hade ju inte den vidden på perspektiv som krävdes. Utan där försökte han då göra någon jävla, ja, gränsa av det där. För att det inte skulle rinna in hela tiden överallt. Men det var ju lögn i helvete. Och de människorna som håller på med den typen av infiltration och korruption, ja, de räcker ju inte upp handen och säger då liksom att nu är jag är sån här, ja. Mm. Det gör de ju inte av någon anledning.
Jaha, i 42 fick tyskarna reda på att Sverige kunde läsa deras meddelanden som skickats med G-skrivaren. Strax efteråt blev de tyska signalerna helt obegripliga då tyskarna hade bytt till andra kryptoskrivare. Mm. Och det innebär väl per definition funktionsmässigt då att då var det här för spritt. Mm. Och då läckte det förmodligen här i Sverige också då. Och därför fick tyskarna upptäcka det här. Det hade blivit för många som kände till det här i Sverige. Och vem vet om det inte finns några dagböcker någonstans i alla fall. Här i Sverige. Någon har kanske varit tyst. Länge, länge, länge. Ja, ja. Tyskarna hade bytt till andra kryptoskrivare då i alla fall. Några Börlings efterföljare lyckades i april 43 knäcka den tyska Z-skiffermaskinens koder, men när en ny variant av G-skrivaren kallad Dora togs i bruk misslyckades Sverige med att knäcka den nya maskinen. Dora kunde dock avkodas 44 när en tysk avhoppare överlämnade ett fungerande exemplar av Dora till den svenska underrättelsetjänsten. Hur fick de den idén liksom att ge det här till Sverige överhuvudtaget? Jättekonstigt alltså. Man hoppar av till det neutrala landet Sverige då. För det var neutralt naturligtvis. Och för att IG Farben hade lagt sina patent där. Genom här funktionerna. Mm. Ja då. Vem vet. Det var ju lite speciellt kanske. Och en detalj i det här då. I augusti 41. Alltså efter. Det får ju senare här. Senare efter Hessaflyg, efter Barbarossa. Då vet man ju att Hitler är ju så att säga inte tillräknelig i det här. Och Hitler har blivit tämligen misstänksam mot sin omgivning också i samband med det här. Han började väl misstänksam någonstans med Geli Raubals frånfälle, skulle man kunna säga. Mm. Redan där måste han ha fattat att det här var ju inte som han trodde. Helt enkelt. Men i alla fall då, i augusti 41 så höll den brittiske premiärministern Winston Churchill och den amerikanska presidenten Franklin Delano Roosevelt från knarkfamiljen där alltså, en djupa statengubbe naturligtvis, ett topphemligt möte på det brittiska slagskeppet HMS Prince of Wales för att diskutera militära frågor inklusive USAs topphemliga hjälp i Englands krigsansträngningar mot Tyskland. Var det verkligen det de diskuterade då? Hess, han försökte komma i kontakt med Churchill. Honom fängslade dem. Sen satt han i Spanda och han var 95 år eller var ensam. Dessutom på slutet. Och fängelset var fullt bemannat. Men han skulle inte ut, han skulle inte snacka. Mm. Och sen hängdes i alla fall på slutet. Mm-hmm. Men så kan det ju bli. Kanske. Man vet ju inte. Ja, och japanerna då. Senare samma månad fångade brittiska kodbrytare upp ett meddelande från japanerna med en exakt och detaljerad redogörelse för detta möte. Och det skulle sedermera visa sig att den som skickade informationen inte bara så länge var associerad med Churchill utan var en högt ansedd medlem av House of Lords alltså. Och idag med facit hand kommer det visa sig att det var brittiska tjänstemän som försåg japanerna med all den teknik och kunskap som möjliggjorde attacken på Pearl Harbor. Det var väl inte så att de hade möte om det liksom. I scensättningen av det här. Det skulle ju få lite konstiga eftermälen tror jag. Men tänk om det finns dokumentation på det här. Tänk om det finns och det har varit välbevarade hemligheter som har varit tvungna att ha kvar också för att inte det ska bli massa yvigheter där folk ska lära sig att hålla sig på mattan helt enkelt. Mm. Konstigt det där. FRA och Ericsson och sådär. Ja. Oj, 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 oj. Det är mycket va? Kan man tycka. Men det är viktigt att hålla lite koll på det här och därför försöker jag dra ihop det här då lite grann så ni vet ungefär vilken riktning ni ska hålla er i alla fall när ni tänker i det här.
Men det är inte så jävla svårt ändå. Läst några gånger så lättare liksom. Mm. Även om det verkar väldigt dramatiskt sådär. Och, ja, en attack blev det alltså då. Och man kan väl säga så här att det hela handlar om att skapa förutsättningar för att USA skulle kunna komma med i kriget rent opinionsbildningsmässigt. Det kan man inte missa. Men inte minst genom den brittiska spionen William Stevenson som var skickad till USA för att få amerikanerna mer välvilligt inställda till att gå i krig på de allierade sidan i han James Bond-liran där, alltså. Redan 1940. Och det var ju trots allt det ekonomiska handelsembargot man från Roosevelts administration satte på Japan som sedermera sägs då har lett fram till den här attacken, vilket naturligtvis är rena skitsnack. Det är ungefär som att det här handelsembargot som Ryssland är, ja, det ska ju vara då anfall om Ukraina för den sakens skull då, alltså i linje med Pearl Harbor då. Det är ju en analogi i så fall, men jag vet inte om någon ens skulle få för sig att tro på något så dumt liksom. Ja. Och Dean Acheson som författade handelsembargot blev belönad med Nobels fredspris passande nog 1945 i sina insatser för att skapa Förenta Nationerna. Jaha, en attack som enligt flera källor menar att Roosevelts administration var väl medvetna om det här alltså. Men ingenting gjorde man. Ja, vad konstigt. Det är liksom inte så mycket som pekar på vad det här kan vara för någonting annat än, ja, så att säga, någonting som har varit i säck innan det kommer på sig. Och vi kan väl lägga till lite här då att den 4 januari 1933 träffades Hitler med bröderna Dahl då hemma hos baron Kurt von Schröder och i Köln då för att garantera Hitler de medel som behövdes för att installera honom som Tysklands kansler. Dahlbröderna var där som juridiska representanter för den starkt Warburg-anknutna banken Kühne Lob som hade utökat stora kortfristiga krediter till Tyskland och därför behövde garantier för återbetalningen i det här då. Och den 11 juni 1934 träffades Bank of Englands ordförande Montague Norman, han med tillnamnet Ring då, och den tyska riksbankschefen Hjalmar Schacht i ett han som var beroende av den här som ledde reformationen av det tyska bankväsendet som hette Wallenberg efternamn. Ja, hemligt i Baden-Weiler i Schwarzwald och igen i oktober 34 för att garantera lån till det nationalsocialistiska Tyskland. De måste ju hålla sig skuld naturligtvis. Så, och dessutom var det ju inget läge för Hitler att mopsa mot det här. Alltså för IG Farben var ju hela underhållstjänsten för Abwehr då, den tyska krigsmakten. Ja, det är ju lite så där kan man ju tycka att det har fått gå så här långt, men ja, som sagt, det är vad det är. Det här är sitter ju ihop då naturligtvis med Hambrobanken och så vidare och ja, vad ska vi säga, det är ju som det är helt enkelt och det här måste ju upp i ljuset och det är vad man håller på med från både rysk, amerikansk och kinesisk sida i det här. Och det här finns det då i, eller ur det japanska perspektivet, en hel del grejer som hänger ihop med Shinzo Abe och den förra premiärministern där. Mm, och hans morfar. Och han skulle nog inte ha kommit undan Nürnberg egentligen, men det var bra många japaner som gick loss där av någon anledning, de här serafimeprydda historierna och så vidare. Ja, ja. Jaha, och 1985 utgav Försvarsdepartementet en bok om svensk underrättelsetjänst och 1939-45 av Wilhelm Carlgren, historiker och chef för UDs arkiv, som tar upp en händelse 1942 där tyskarna via finnarna ska ha fått information om att svenskarna kunde knäcka G-skrivarens krypto. 1990 firade FRA 50-årsminnet av Börlings kryptobedrift sommaren 40 med en serie interna föredrag som hölls på KTH. Och ja, det är ju som det är bara det här. Och hur kan det möjligen ha varit egentligen då? Det är klart att Adolf Hitler fick klä skott för det ena och det andra. Och jag tror att många kommer att bli rätt förvånade och upprörda
vad det lider. Och som sagt, det här med Hitlerromantik, det ger vi ju inte så mycket för. Av förklarliga skäl. Det är ju bara en part som tjänar på det här. Alltså, det är den som vill upprätthålla den här polariseringskulissen. Ingen annan. Ja, två sossar som representerar samma, två olika sossepartier kan man väl kalla dem för. Social då. Eller sådär. Och åker på gemensam Sverigeturné. Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson och välfärdsentreprenören Jan Emanuel Johansson. Jan Emanuel har en bakgrund som riksdagsledamot Socialdemokraterna. Jimmy Åkesson beskriver turnékamraten som en unik sosse eftersom han också är kapitalist och har det perspektivet. Ja, som sagt, någon investorkritik av mera framträdande form, det lär vi inte få se, om vi säger som så. Och om resten av planeten har problem med det där, ja, då är det ju som det är, kort sagt. Mm. Och ingenting annat. Ja, det är ju lite halvkomiskt nästan, skulle jag säga. Eller tragiskt, kanske tragikomiskt. Att det ska behöva gå så här långt, men för all del alltså. Jaha, och räntan ett undernaturligt fenomen i dagens PS alltså. Det här med att inte ta hänsyn till att systemet är tillväxtberoende på grund av att betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Det är ju liksom inte... Ja, det är höjden av intellektuell ohederlighet numera, skulle jag vilja påstå faktiskt. Jaha, och det här med Hunter Bidens roll i de här biolabben och de här datorerna, alltså det där är konstigt. Alltså det är som det vore taget ur en handbok, hur det egentligen man ska få någon fast och så vidare. Man ville liksom inte lämna in en dator med den typen av information hos. Det var inte det konstigt gjort? Det måste man nästan säga, ja. Men ja, det är ju som det är nu här. Experten svårt att ställa Putin inför rätta, men inte omöjligt alltså. Jaha, kan Putin ställas till svars för krigsbrott i Ukraina? Den brittiska advokaten Philip Sands menar att det är svårt att ställa Putin inför rätta, men möjligt. De brutala bilderna från Butcha med döda och civila på gatorna som nu sprids över världen fördöms av makthavare och ledare. Experter menar att det kan röra sig om den värsta typen av krigsförbrytelse. Det är ju faktiskt lite magstarkt att de sitter och säger sådär då i SVT. De har ju lite annat som borde tagit först kanske, man kan säga. Det var ju det här med glashus alltså. Det här med att köra jullastar in i glashuset, det kan sluta illa faktiskt det där. Ja, det kan ju göra det. Och jag är som alla andra helt chockad, säger Philip Sands, brittisk advokat och expert på internationell rätt till SVTs agenda. Dödandet ser ut att vara riktat och att det förefaller vara krigsförbrytelser. Det kanske rent av kan vara så systematiskt att det kan klassas som brott mot mänskligheten. Det återstår att fastslå. Men det här är chockerande bilder från hjärtat av Europa i vår tid, säger han. Ja, han vill se en krigsförbrytartribunal. De där kanske man ska ge fan i ändå, alltså. Det verkar lite... Alltså det här med Nürnberg blev ju inte särskilt lyckat. Det blev ju helt misslyckat, helt enkelt. Det är ju ingenting i det där som var någonting att ha. Hela skiten var ju riggat. Naturligtvis. Jag menar, om de ställde till Pearl Harbor till exempel. Och om det var riggad signalutrustning på alla håll och kanter. Och den djupa staten hade tillgång till allt. Men de spelade i de här militära enheterna hej vad det gick liksom. Och försåg de information som passade deras syften. Mm. Jaha. Ja, vad ska man säga? Philip Sands vill se en sån här tribunal i alla fall. Och han pekar på vikten av att utreda aggressionsbrott som det i Nürnberg kallades brott mot freden. Ett brott som ICC inte har behörighet att döma. Nej. Det är mycket märkligt det här alltså. Ändå börjar han gapa och skrika om det. Det verkar vara en moraliskt rätt tvivelaktig typ den här alltså.
Ja, det är det enda brottet som med säkerhet leder till toppen direkt till Putin, säger han. I videon berättar Philip Sands mer om vilka möjligheter som finns att ställa Putin inför rätta. Och jag är, ja, så att säga, förstår inte riktigt vad de har tänkt sig det här. Det är ju helt olämpligt alltså. Måste man ju säga. Jaha, och genom uteslutning, tysta oliktänkande är det absolut vackraste man kan göra i demokratins namn alltså. Det är så fantastiskt. Får man ju säga. Ja. Det är, ja, som sagt, Sverige är kärnan i den djupa staten, nu på serbiska. Och ja, Snezana, hon kör på och det är jättebra. Och det är stort tack för det också. Och ja, vi har ju den här situationen i Amerika eller USA och det går ju parallellt nu allting här och det kommer att bli en jävla röra. Och som sagt, den här föreläsningen, etableringen under det kalla kriget, titta gärna på den och sätt, för den ligger alltså exakt rätt i tiden. Vi har faktiskt planerat det här, vi också helt enkelt, när det gäller vad så att säga, vilken storyline kör vi, när i tiden och varför, hur ska det kopplas i förhållande till omvärldsutvecklingen. Och vi lägger ju ner rätt mycket tid på det och det innebär ju också då att vi blir ju liksom lite lätt förvånade när man får se de här glada typerna som ska ut och rösta till valet då, liksom håller små käcka möten på Jakobsbergs torg och sådär. Och inte vill adressera vad det moderna kriget består av för någonting, och de vill inte adressera vad är liksom den ekonomiska grunden till vad i det här, och hur egentligen ser samhällsutvecklingen ut som en konsekvens av det system vi har. De tycks inte ens begripa att det finns problem med rättssystemet, alltså att det finns någonting som heter Stockholmsbyråkrati. De verkar liksom inte ha en aning om någonting överhuvudtaget gällande någonting som spelar roll i alla fall. Och det här är ju väldigt märkligt, kan man tycka. Eller kan man inte låta bli att tycka snarare. Sådär. Och sen har vi då den här nya poddtjänsten då på engelska. Men det är ju som sagt, det är på anglosaxiska. Så det är ju, men det är ju nedklippt ordentligt alltså. Så det är hårda 7-8 minuter hela tiden alltså. Så ja, man kan nästan lära sig rabbla dem så. Kommer man i alla fall ihåg dem. Så kan man ju titta på dem mellan varmen då själv i huvudet. Ja, ja. Det kan ju vara bra. Och ja, alla ryssar, eller flesta ryssar, är optimistiska gällande framtiden. Och ja, de är mer enade mot så att säga externa sanktioner. Det är ju lite speciellt. De verkar inte så jävla förtjusta i det här västerländska systemet som våra politiker uttrycker att vi är. Men när Carl Bildt håller på som han gör, då börjar man ju känna saker i stil med att ja, nu har man i alla fall inte en mindre utvecklad förståelse för att om de skulle ett väpnande angrepp, så ja, men då är det ju så liksom snart. Ja, men om de dessutom vet allt det här med allt ifrån det kalla kriget, atomvapnet och så vidare och så vidare, och skapandet av Hiroshima och kärnvapenskräcken, terrorbalansen, Pearl Harbor och så vidare och så vidare och så vidare, det här liksom alltihop ett riggat spel, då är det ju, ja, men som sagt, det är otroligt svårt att förstå hur man kan låna sig till den här skiten fortfarande. Det är ju en själslig resning som saknar motstycke, skulle jag vilja påstå. Boris Johnson säger att vi inte behöver ytterligare ett övertramp av Putin. Han har gått över gränsen. Zelensky kommer att få vad han än frågar efter om vi har möjlighet till det, säger regeringskällan. Alltså. Och ja, rätt fråga från Zelensky kan vara förlösande helt enkelt. I den meningen. Det är väl så man får tolka det. Kort sagt. Och det får man fundera på, vad skulle det kunna vara för någonting? När det kommer till det här med Disney som är i ropet nu, och där kan man säga att, jag har sagt det tidigare, alltså, var finns pedofiler? Ja, de finns där, det finns barn, alltså det är bara så. Och det ligger liksom i sakens natur i så mått då. Ja, och
Och vad ska vi säga, de här Disney-anställda då, som har blivit arresterade då, eller frihetsberövade, 108 stycken då i en så här sex trafficking härva. Men nu kommer det så att man inte har kommit på det här. Men de här som jagar pedofiler, vad fan letar de någonstans då? Och var det rimligt att finna pedofiler? Ja, det är ju som det är, kort sagt. Konstigt. Det får man säga. Jaha, och när det gäller då 5G, så Kanada, Five Eyes och sådär, kronkolonier och ja. Man har lanserat 5G där och nu är det vad det är, helt enkelt. Vilka är inblandade i det här? Och samtidigt, vilka är det som är under kontroll av amerikanska justitiedepartementet? En sak du fick de inskärpt i alla fall, det var att amerikanska justitiedepartementet hade en enorm makt, alltså. Det hade de, ja. Kan det spela en roll i det här, tror jag? Nu har de en enorm makt över Ericsson också. Kan det spela en roll i det här? Skulle kunna vara så. De kanske har glömt att det var viktigt med det här, det vet jag inte. Kanske. När det gäller BlackRock då och Verizon till exempel. Och ja, vad ska vi säga? Hans Westberg. Då är det ju som det är. Såklart. Har det varit planerat? När hände det här med sparken från Ericsson och sådär, och tillträdet till Verizon och så har man lite IOK däremellan också, ja. Jag vet ju inte. Ja, det är lite udda kanske. Så som sagt, de här frågorna om covid och vaccin och sådär, det är ju inte mindre intellektuellt döda i alla fall än den här frågan om det valutafinansiella systemets tillstånd. Det är liksom samma nivå. Och vi är ju med och vi har själen kvar och reda i, och vi har fortfarande en del geopolitik att hantera. Men de här andra delarna, det får man nog faktiskt säga. Så det, skuldmättnaden, den är vad den är, och den kommer av en anledning, och det är inte covid-10, alltså, så är det. Nej. Bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Det säger någonting om skuldmassan. Och skuldmassan är det som måste växa för att försörja, eller likviditetsförsörja, realekonomin. Så är det. Ja, ja. Och ja, vad ska vi säga om det där då? Att, ja, Pandora-papperna då avslöjar då att den ukrainske presidenten och hans inre cirklar i det här. Och, ja. Men så har han pengar på fler ställen då. Kanske det finns fler som har pengar där, typ Clintons på det andra stället. Men det håller ju dörren på med utredningen mot Clinton Foundation. Det har vi tjatat om många gånger nu. Kanske värt att tänka på sådär. Jaha. Och de här hemliga grejerna som Ericsson håller på med i Irak och vidare då. Finns det fler grejer kanske som de inte har talat om? Kan det vara så? Jag menar, de hade ju ägnat sig åt sånt i alla fall när det gällde vid Nürnberg där. Och med den här Reinhard Gehlen. Och med Stella Polaris-dokumentationen. Den där som man handlade med båda sidorna på. Eller inom världskriget. Japan, Tyskland. Frankrike. USA och England. Konstigt. Konstigt, konstigt hur det gick där till egentligen. Ja. Jaha. Och det här med IS och sådär. Det är ju liksom inte egentligen så mycket att snacka om längre. Det, ja. Det finns ju inte så mycket kvar att säga. Jag menar, vem är det som arrangerar de där grejerna? Det är Barack Obama som har legat i verkställande handläget då, så att säga. Och det är djupa staten som bestämmer.
Och vilka är, var det då? Ja. Ja, det är möjligt att man från amerikansk sida hade kontroll på dem, inte tala om det då för Barack Obama eller... Det lär ju visa sig hur det låg till om man säger som så. Och ja, vi får väl se om det blir någon Michelle Obama kanske det blir. Jaha, ja, när Khan då i Pakistan där, han har ju, han spelar cricket en gång i tiden, det kan man ju säga är lite speciellt också. Och ja, alla de här valen och befolkningarna, ja, det går att styra och fuska i val. Ja, finns Ericsson i Pakistan. Mm. Kan någon sån här, ja, statsledare typ rå på den djupa staten själv? Nej. Finns inte på en karta ens. Jaha, och som sagt, det här finns på YouTube också och det finns på min Facebook-sida och många andras Facebook-sidor också, hur ni kommer i kontakt med den här Best Kept Secret of the Deep State och den här lilla podden alltså. Och den är mycket trevlig gjort sådär. Den tycker jag ni ska faktiskt lägga lite energi på. Och det är problem med passen då, och återigen, vad beror det på? Vad är det man vill åstadkomma för effekt? Hur ska folk reagera i de här sammanhangen? Men nu hjälpte det ju inte att vaxas i alla fall, för du kan inte åka ändå. Ja, det här då, om det inte finns något pass. Ja. Och dessutom visar det sig bara enormt mycket pass som var förfalskade, då flera hundratusen stycken. Ja, det verkar konstigt det där med passen. Finns det falska pass också då? Tillverkade av samma enheter, men de har lovat att inte installera några bakdörrar i maskinerna. Ja, men förresten, på deras pass, där finns ju Arsenalsgatan där. Av någon jävla anledning. Mm. De är ju pigga på bakdörrar, har jag hört. Mm. Kanske finns på Arsenalsgatan också. Vem vet, vem vet. Kanske det finns gångar i närheten eller så. Jag har 1000 affärer med ryska krigsindustrin i Expressen. Det var väl tokigt. Var det inte det? Då är det rätt mycket. Men det är fredliga vapen alltså. Det är sådana som gör god nytta helt enkelt. Mm, bara goda saker i de vapnen. Sådär. Det här med att ge fan i att tillverka vapen. Ja, det vet jag inte. Disney som oberoende entitet i Orlando i 55 år har fått ett slut. De får inte längre hålla på. Hur fan kom det så att man gjorde det där för? Kan det ha att göra med att man redan då visste att det här var någon typ av verksamhet som skulle skyddas från insyn? I all väsentlig mening. I all väsentlig pedofil mening kanske till och med. Mm. Ja, man vet ju inte. Det luktar ju lite så i alla fall. Ja, och Sverigedemokraterna föredrar familjen Biden framför Putin. Det är ju viktigt att få säga det för Jimmy Åkesson i de här sammanhangen alltså. Han måste vara med och skapa den här optiken. Till och med tröga människor som fortfarande inte har upptäckt vad det politiska etablissemanget är för någonting och vad det är som spelar roll. Det vill säga man gör som, att de gör som den djupa staten vill hela tiden. De måste fortfarande få ytterligare så att säga färdanvisningar på för tanken liksom. Och nu tycker jag då att Sverigedemokraterna föredrar familjen Biden framför det, inklusive Hunter då kan man gissa, och hans då preferenser på så att säga lättsinniga kvinnor då, eller hur fan är det, vad är det de föredrar här egentligen? Är det att man tar mutor då av olika länders regeringar och så? Är det det de föredrar kanske då? Jag vet inte om det där är någon riktig hit då från Jimmy Åkessons opinionsbildningsstrategers sida. Jag är lite tveksam faktiskt, men det är möjligt att missa poängen där lite grann. Eller inte alls kanske, jag vet inte. Jaha, vilket Sverige är du beredd att dö för? Jag vet inte riktigt... Det här med att man börjar dra det så långt. Alltså, ja, det är ju klart att fick man bort allting. Skulle, det är ju den offerviljan liksom. För vad? För att... För filosofisk materialism? Nej, naturligtvis inte. Det är ju liksom ingen rimlig... Det är ju inte så. Man tänker, då, ur det perspektivet så tänker alla på sig själv.
Och så är det liksom en synnerligen jävla korkad fråga. Och försöka låtsas att det är något annat med systemets utseende framför näsan. Det vet jag inte ens om en idiot på Svenska Dagbladet kan tänka sig. Alltså, jag vet inte. 6 av 10 svenskar sägs vara redo att ta till vapen vid en invasion, visar en Novus undersökning. Och jag menar, när det gäller ja, svenska vapen så är väl ändå harvärjan det som svensken är mest känd för i den meningen. Och det var väl inte så en gång i tiden kanske. Och möjligtvis kan ju det vara anledningen till att man såg till att de utvandrade där på 1800-talet. Och så de mer drivna människorna så att man fick ratet kvar då i det här. Och ja, som sagt, det har varit vad det har varit. Mm, av en anledning. Ja, så att 6 av 10 säger det, det är väl ganska svenskt helt enkelt. Jaha, och ja, många är ju förtvivlade över att det här med, vad ska jag säga, att det politiska etablissemanget bara framträder allt mer tydligt som ett riktigt jävla horhus alltså. Ja, det är ju inget annat faktiskt. Och många tycker väl att nu är det inget roligt alls alltså. Och utvecklingen i USA när det gäller valet är som det är. Det vankas desertifiering i alla fall då. Vi tippar ju lite hit och dit här. Och som sagt, vi hoppas på desertifieringen den vägen. Och det verkar vara Wisconsin som håller tassarna framme. Fast vi har ju alltid sagt att visserligen har det ju börjat det som vi sa då. Att det började med den här BB-39 i Arizona då. Men hon sjönk alltså vid Pearl Harbor där. Det där Pearl Harbor som nu verkar komma upp då igen här, hur egentligen det gick till alltså, och hur det här med Stalin är konstigt. Och som sagt, Ryssland har koll på de här frågorna, det är helt jävla säkert. Jaha, och vad ska vi säga, Glenn Maxwell där, hon får ingen ny rättegång här, och det innebär ju då att nu pågår någon form av förhandlingar i olika sammanhang. Och det är inte så att de inte redan har de här uppgifterna. De måste ha dem på ett, fått dem på ett sätt som inte strider mot gällande rätt alltså. Det handlar om att göra dem juridiskt bäriga då. Ja, så. Jaha, som sagt, Hillary Clinton betalar ju, så erkänner då det här med Alfa Bank och den delen. Och nu sitter hon ju där. Så den frågan är också intellektuellt död i den meningen. Nu handlar det ju mer om att det här ska matas ut. Alltså, nu kommer det liksom portion på portion på portion på portion på en enorm bredd helt enkelt. Och det kommer bli ett genuint arbete här alltså. Det kommer att krävas att man engagerar sig här nu. Ja, med det, kära vänner, så får man väl nästan säga att vi har kommit runt det här en sväng till då. Och mycket av det här bygger på den historiska aspekten och just det här om det militärindustriella komplexet under det tjänstkollektivt framväxt. Och där finns de här alltså, så att säga, teknikföretagen och så att säga, den i samhället rådande teknologiska utvecklingsnivån som grund alltså, i det här. Och vi får väl hoppas att det här blir en trevlig vecka också. Och jag önskar framförallt er en trevlig kommande vecka i det här. Och vi hörs väl på, eller syns då på onsdag om inget annat inträffar. Så det är jättedramatiskt. Så kan vi ta en liten kortsändning i den saken möjligen då. Men i huvudsak då så ses vi på onsdag. Och med det får jag önska herrskapet en trevlig måndagkväll.